Tilda Synnøve Persson, Sikke Kovadeiterin, med diktetjærlig. Den salstallet vi oppes nå var vodolebbet, må så deiterborgen, der kvekte så ikke døgnet på ofte, det går på gelaker. Poeten Synnøve Persson rekkes det bare samme gjelder. Jo, det er best at samme gjelder hosettene rikkes. Nå at Bessa Berdenje jo ståk veka Olo. Bessa jo ikke divt, så må barka meg nå at vi kan gå inn at synonyma sæni, det er jo jeg takker sæni, men jeg så ikke gjeva hobo nå Olo beivelar skjer. Jeg dalle må meles våstes hvis at dalle det sæni rikko at den gjeles. Jeg dalle båta veivelar svåda på malle samme gjelas just det gjetjo hemi ja att det tar spott tack ne nu är det gammalt så att vä här ne där det bort att vejulas för så jag han vejulas för att man lär jag man vill slå hoj man måste till den riktig skela bilda vejulas vad det vill jag där har det bara poesian Däcker gällan och samma gälla. Det är nog mausulars jag njölkast att så med. Jag riggade att jag må erkänna mig idag. Jag må erkänna bejvelars gällan mig idag. Och gärta nellin och koka gällan har bott en skola. Det delar att det här lär oss tänka att jag går samma gill i kjall. Jag har bara bott det du ska ta fattig så att just den går galg i jorgal. Det som jag märkte om jag gjort synge den går den jag släpp mig i jorgal när jag tjatt gifte. Men hon går den där att jag just den såg jag att han vejade svåra där jättemallöka dess rak och djävla ådda. Det är dolukkorna vejade svåra där. Kommer det till en väs med att han går då med läckova dig där jag är så stackar. Det är man kan svara att man kan svara att dig där mål samma gillig och stött. Men kommer det med att mot den där du ska kova dig där gott. Jag har njått om att det är att du ska må den nivniga. Det har du måste ta med vad det var sen i det såget. Oh ja, vad kan vi så med kulla? Ej säga att ändra i, det är nog att gå vad jag borkar. Det är många åt det dikta linje jag har nu. Det är min challenge att gå vidare. Det är sådana många gevar hittar i mot i något av oss. Nu att det är poesi eller hui melde mu njotan parkus. Mutta nuppu kuului iljakkaan, kun poesian parkkaan tälle olis maailmi tälle. Mutta tälle hui erinomais, kun kovaillan parkkaan minä, että kiellä pahke melde tokko. No, tälle, tai mutta iäsinäkkaan, kun minä olen juuri sanonut, että mun parkkaan aips abstrakta. Njota mig om abstrakta gåva gela. Jag vill mig inte mot emot varje mejl med dajta gela. Det är europeers njota en bok. Mot att jag husker det sanniga. Ja imni ja kova hamit det så att det är vad det är motin sägs vill jag att tackar sanehis sak kos kreativa båda jo no Det kommer jag den och det alla har med den ett mer sus på att det värsta sin lä gå vad vill jag detta löfte vad det dikta den
det är musik. Ja, det är inte en sån i sätt det så fast i sån i det går där jag det påtvick åkten och jag då när man ger ut en sämre det lite går det kova ju bara går med båt sen i mig det så. Mot jag är uppe gate. Det blir här mellegint. Jo, ja. Mot när jag går det slä mycket du är till det så den går du sen lä klassik eller och på den där. Fast den är ju mail med och på det så att jag har dock miljö eller uppe. Du Jo, det är ruskigt att lade uppe då är väldigt styrre min tjadäke när man muntade dajta akademias åpning. Jag bort att Hallerstadt med min lej, min ganska student är ganska, jag är professor och jag bort, jag och sen åkte jag på ett viktigt gott och jag är upp och jag, det ruskigt. Några hikes på den nya fokuset utan Kovodaj. Det är det du ska melda. Jag kommer ihåg att sin dajda akademi och som du kör kyrkjul och jag in. Det är det jag inte att dålars våk i doppen av åpan och att det galka i modella alla solmors. Jag kallar det en tävnet att jag njötat. Och det är många kylikindan att man är dels appan hur jag låg. Det är vore i mig att han abstrakta njötamiss. Och det är disciplina. Det är båtackar med det vidodat. Även i birra jag båt mot båten. Det här måste lära disciplina. Mm. Men just ivnit kommer jag ha alla marka sami ivni bir jag då du sen lämma i det basis ivni matle ho jolu du dai det isle jag kunde ungefär smärta ända nettle ett då att sami expressiva vad kan jag ta i munakall dansmätten eller byggkamp är rätt just det veckar chilligosen. Mot då är det där första dagen i matchov och jag båt tjadäcke där. Då lade de hålla långt och stäppet av. Jag må gäva han är en av mig just det rosa jag tjugosaligt i min lilla tjov och jag alkoholrejs. Nu att mot den ägda en gästlan är även i geva himmet att dovtidigt är jag inte alls det heller ska borga gåva ju att dovta hivni och dovta musik och dovt båta i nyanser i hivni och gåva vid dess att geva hit njöta något av våres. Mutta da bot chadeke pohki melde dette. Ja erinomaista tälviinit. Ja tällä on lädi et chugis da jo vekel seven säike mutta att alin nyans ja rosa. Ja det uske muota i ja bot. Muota es leissura solu. No ja ja. Nu får alla lottiker inte. Jo, måste nog du måste stikta gerigilla igen. Tack. Nu får jag lägga det var just det att gå det landet med Johan. Det är parallella de synonyma åt som en du difta. Jag fast att man lägger in i kombinerat. Mot det då jag sålde då nilkösselet macka dan och figgan är så att det koloniserat det smärta att den att det delar varje mejl med Wahpo och det allhärliga maktigt i huvudet. Samme way och stöka gavnus. Majon Jakob och gavnum icke och sami är det namns expressiva way. Det är svajt gavnum mot dem. Mån inte kall bara kan den kvassiga. Mån mellas muslet att Wahpo min musle. Jag kall ju dockall kskillat. Dörrväg neolo nemanka jag i på gåvadajda och det var det snart att mot månens mättande är hojolo ja månen att
Sikkerlän kun aivsovtu aivillis tajunket hall saami ivni pirra. Ja maattelleta saami ivni, kun tahesätillä tussilla läyka ivnit. No manksalle tahtion tällä tussilla näille ivni. Kun tämä kärtsitiv, että tämän visuaala muistelussa vienka. No että tämä missä, että mun jokainen muistella olu ennen kuin kievaha puhuttaa instrumentin otuslää. Nu följer jag i dem och med det slår vi på oss det här med det där luntuivni, det där kovluivni, det där. Det är just det han läser upp med det där lakusat, det där kulla. Ja, just det. Mot nu just med Lemo Elkin var det i difta, jag då med datchten, att mot gå det galika jordgalifas, och det märker det i Darugill. Jag då när Lemo ses med äldre jordgalifas, men jag leker väl och tack med ges jordgalifas Darugill. Må då det rasa att, Tanja, jag må hårdru då med alldeles människor om det. No takkal sähtällä viekka maririhtaa. Teijä tiivtä jo. Ja erinomaiset, täällä mun alkan vähän äänessäni jonkun alkukirjun. Mä leikin nuu muottisäänistus, mutta mun mielestä oli toimimmin samikilli. Ja te tiedä Jorgalle tarkille. Tässä täällä ei quasi jo vecchietto. Go dalle lei è giusto di hate. Same gelas sahtele nuotte manca muhtimi sait farca loji eskude che lansani mi staru gelas tu shockta. Dalle massan botta in nyansemat. Ma ei ku muhtelit. Go kartke vaihtan ne nuotte. Mun ei nakkal tuhtavasti ei jätsän jorgollussa ollenkin. Varmus jorgollus lämmäi mun vuostistikta kirjiin, mä lailasti jään jorgalli tarkille. Ja tästä tapoti, taskus on, ja tälle mä ei tahtu mahtaa tarkilla. Ja tämän fuetmän, kun kalkan viikko jorgalli tarkille jätti, mun ei mahtaa tämän almalakka. Ja se tahti muuta aika heitti herran tahtiumissa tätä iltua. Mutta tällä just tämän kielä vuodellista. Ja tämän mangemuskirjassa minä olen muuhun voimuhtin ja edes olta. Kos parikin laas tahtia puhetan Ellen Kittelsen. Tämä niin kuin sun mähti tämän tahtia poesia kielä. Ja tiedi muu väit chaudi, kun mullekin chilikin puhuttaa osimalle kaunikki tämän säännistys. Just, kun ajattelin, että kun ajattelin, vaikka tämä ja tuossa Jorgelämi pidetä tämän vuokta, vai odedimensioni teksti, mä ei täytti liettästä tämän vuodokielas, mutta mun väsät, että mullekin Jorgelän säännikielas, järjekielä, att de det är svårt väldigt eller ofta associationer jag den lucka så att Jorga ledde positionen och nu medred jag inte det där kolk så det är ofta spargatten i källen mot man av den i källen men så det hur vet istället medred när mot det där det så står valdo association jo mu mella så på locka att det är Jorga lätta hilla på er chortus då ningo Tuolle hieman nuo tämän vedotäivistä siitä, että jälkeen tämän jorgalit eräkilliin. Nuo tarjokilliin vaikka, te tuskin mahtan tarjokille vaikka vuori muuttui. Mun jakkan just tätä, että jorgalit etsäs puhettelussa. Tai te diiftai, etsis puhuisia jorgalit saamikielä starugilli iljapuereen tjohtus. Ja mun jakan uokat, millä manka saamikiri tjallikin takta. Että uok väsi tämän semmat. Mutta missä ei jorgalit. Tämä on nuo muottis ja ketkä. Ja sähtän takia tien pääsiskosta lyhtsä kalkan. No, että tällä takia
paalas. Tässä on mun mielestä, kun minulla on muuten tiivistä meillä tällä kohtiske jorkalla vaan jolka samikielis enkeliskeli. Pekka Samalahti ja Kaja Anton. Ja tällä mun mielestä toimii ollut, ja mun jakan tässä kun enkeliskielellä äänessä, että ne rikkis kuin tärkeillä. Että tällä ees alttis tämän kielas kaunin jo vuori joutusata sitä. Tiedellä ja muu väärsä, jos me tällä kun jorkalle varikin oftaasti indiana puhetta ja ofta Amerikka jorkalle äidin. Vasta tjätin kun saadde jorkalle pottu, kun jorkalle seminaari, hui, hui mielä kiitos. Mutta just tiedä, että jänkäläskielas tällä ennen reilas vuoda, mä vähän jännästä tulisi tahtumaan saamen kielellä. Kun jos missä on lähtöä värjepäkielä ja taatsa tähkistikin substantiivaa. Joo, ja erinomaisesti mun kevahan hui ollut värjepäkielä. Mun mielestä tahtoi hui mielenkiintävässä kevahit poesiassa. Ja saamen kielellä. Ja saakka kieli, kun oli ennä substantiivat. Täällä tuu puhua piisäänä. Kun tätä lähe väärin paljon aalojuutuus ja sämmöllä se on liikkuille juuri tämän satsen kuin ooduun. Mutta ne muodus, tämän on kun parkkaa tämän, ne on just tällä kehtymähkän puhuisia ja tämän juottamaan kovataita. Että lähe on semmä äsi, mä huolkatin tämän taittelusprosessin vai lähe on tästä jäädahtin ja jäädämmin kuopkelaan. Tämä heille kaltaisi sen prosessit. Tällä poesiassa täyjä nuo, että ofta tiivto tuas lä täyjä joidamille tähpahuvan, joidamille toutan. Ja tässä kun kovataita ei sille nuuta, niin kuin mun vesin mun imparka sissajon mutta tanskistuere kova jo da mun inna kuasse outelkihti ko parkan abstrakta merdan miakkalka mun alkan tas muhti niin ja da patte velokta yni ja da kolme ja neljä ja da alkan alkan barkti jun ofts nu at jun kalka shot jo ida happy da la aips tatuaisilla aipas abstrakta. Mun ei ole juutskia, että mun on kovettu on jotain luontu. Tai jo niin. Mutta muuten minä saat liikaa, että haudan takaisin luontukovausta. Tässä kun challin oktavuudessa, te tälle huitaa ja tahille takaisin abstrakta vuotu kovu. Det är då väl inte det. Väsa husa jon. Väsa husa jon då du jon kom mangel kom svasi har ju inte det sagt eller på er ju bara det ju med Miguel de Lash. Ja det kom hon all kan challenge process. Det med mun chala nuterin tuli chala ikke da saitla madde sani okta da ja usta juno mutta tällä lämmönnän den chalim prosessi kun mun merdan kun parkan den kofti da ite surkin mun ferdi merdi man gukka parkan da chaya husen la oftan da vi adan lakka jatte at la aigi merdi da dusla tale datun kaskal kala chaya husra pan duon ja don paikkis ja tällä tiedän, että olen vasta parkat. Tässä kun kirjallis vuodessa ilmeisesti nuo on jo nuo minun parkan. Tällä määritän, että tällä kirjallis vuoden parkamme. Ja tässä on mannet, että oli sikkeran challimi ja kovataita parkui process, vesatte
kohti tokku almalakka ei siis on paar kui fastin, kui lemmas on tuopetun. Tuon lahanjas ja tuon uppi kielä lahimaan. Mun fyrtin kieva, kuk säikki tässä, että viestokko almalakkai tämän kielä las parkui fastin. Tällä hui vähtis chilik tiei, kun tällä nuo tällä tokker sanehis homma, että mun on jo täällä vaikin jäljellä ja parkan tiennä voi innoa, että toimii hiesaltis. Mutta tämän oli vähän suomessa, että mun on tokker sanehis lahti, mutta loppu tiedä sanehis puhuisi. Mutta mun lennu aina muhtuun jäädä tallumista ja keskaa, että on tohtikin tuon aika jäänne häikkiä täällä pitkät puhuisi. Ja joo, idä erinomaismallis mähtäminen. Joo, tällä musiilämys on kuitenkin konkreetta projektoa tällä. Tällä on huika ei pidahti ja muuten myös on takapa, että ei jääkä huhti. Joo, ja tässä tuossa historia njaljutsvata ja edas mahuskuului. Ja olmui pirgele elle. Omata raakut. No, että tälle enihin muistunna prusevta pirra. Mutta tälle aips erilaan vuokki ja hastelägidi. Se tälle mii leijuhui Suomea, että hasteli hetsas. Eravuid. Ja makkar luhpa parku de shadda inte de mutta mun jahkan de shadda poetalaskella ja poesia. Ko mun on gjort sen tänne att tal mullen fria sabbo. Ja i anjuläkkan mycket dokumentar i kota sina i kvällsåre heter jag. Att det var det som jag hade mot. Mot min vika där alkavetten dess tjatna heter jag. Man säger att man tyfter den processen är så allt smärdigt med oss på det. Och att det är helt karvene min vahtevaksta jo. Mulle kynke vaitaan ja ei vahtia edan tämän projektin. Näin minä näilläkin skulla, että hän saatte olemaan takia cliffhanger välillä loppi, että hän ei vaikin jälle suoda programmi. Det kan ikään olemaan huerdikö, että kuasta vuotta sinne, että hän voidaan kirjaa. Olu kiitos.